sista sträckan och gå i mål. En rullskidbana som används i byn Rapik. Först ut, damernas seniorklass. Vi alltså inte har några något svenskt lag på startlinjen. Tre varv på varje åkare. Det är det som gäller längs med den här rullskidbanan som oerhört vackert belägen uppe bland dessa vackra bergsmassiv trakterna runt Matterhorn och Mont Blanc. Festalagen är väl samlade. Vi har Holland, vi har Ukraina med, vi har Ryssland. Frankrike är bland annat med i den här tätgruppen på damsidan. Attenzione lì, attenzione alla mia sinistra, si sposti. Och att man kan ramla och göra sig illa på rullskidor så ni tjeckiskan Klara Blavatskova heter hon som ramlade och säkerligen fick ett och annat skrubbsår på benen. Tittar man på benen och även armarna på rullskidåkare så finns det både en och annan sårskorpa. Det är dags för första växling. Tyskland har bland annat ut på den här andra sträckan Ilka Ostermeier som ju vann världsmästartiteln över knockoutsprinten tidigare under dessa spel. Frankrike, de hade valt att sätta sin stora stjärna på sista sträckan, Karine Philippot. Dags för den tredje sträckan där Ukraina också finns med i täten med vita Jakimchuk, också ett namn som finns med när omgivningarna är lite vitare än vad de är i italienska Aosta idag. Och nummer 16 där så ser ni alltså fransyskan Karine Philippot som ju har ett litet psykologiskt övertag naturligtvis. Två gånger världsmästare som hon är sedan tidigare. Tjeckien, de har junioren Katarina Schmutna här på sista sträckan. Två silvermedaljer i juniorklassen har hon tagit tidigare under världsmästerskapen. Isabel Klaus för Tyskland har en brons och en silvermedalj. Elspeth Straub har en tredje plats ifrån sprinten. Helena Vedeneva från Ryssland har en fjärde, en femte och en sjätte plats. Och så då Karine Philippot som har två segrar sedan tidigare med också Italien och Ungern i den här första klungan i damernas stafett. Det var en se upp sig mot slutspurt. Vi var inne på det tidigare att målkamerorna får jobba hårt i rullskidtävlingar. Vi får se om så blir fallet även i den här målgången om en liten stund.
Ja, här kommer de som på linje. Och Tyskland trillar olyckligt. Och det blir väl Ukraina som vinner före Karin Filippov. Tyska tjejen bärs bort. Gav allt i spurten, men ett litet felskär eller en stav någonstans där den inte skulle vara gav inte riktigt lyckat resultat. Ukraina vinner damernas stafett 0,4 sekunder före Frankrike och 0,6 sekunder före Tjeckien och 0,7 sekunder före Holland. Ukraina, Frankrike, Tjeckien.